Det var en gång ett kungarike som låg långt bort. Massa små hus och i mitten står ett grottslott. Där bodde det en kung, en drottning och en prins. Prinsen hette Frans, han var det sötaste som finns. Han hade blå mantel, han hade rosa byxor. En bling bling prins med massa krås och smycken. Prinsen lekte hela dagen med leksaker. Men sen när det blev natt kom en elak drake som sprutade eld. Kungariket brandade stod och prinsen han var fast, fast i sitt torn. Hjälp! Hela deras fästning brinner. Vem kommer kunna rädda prinsen? Utanför kungariket fanns en skog så frodig. Där bodde det någon som var stor och modig. En mäktig riddare som hette Åsa. Hennes rustning var blå, hennes svärd var rosa. Hon var stor, hon var stark, hon var riktigt snabb. Mot Åsa hade drakarna ingen chans. Och hon är aldrig rädd, hon gör det bara. Hon var ju specialist på att döda drakar. Hon behöver ingen annan, hon gör det själv. Nu var hon på promenad denna lördag kväll. I horisonten såg hon ett monster, rök och eld. Och hon hörde att prinsen behövde hjälp. Åsa kommer fram till det gråa slottet. Prinsen skriker ifrån toppen, hjälp! Och på botten på marken står ett drakmonster. Sylvassa tänder och eldkonster. Men Åsa svingade sitt rosa svärd precis samtidigt som när draken blåser. Draken ramlar ihop, Åsa smiter förbi. Hon skyndar upp för trappan, det finns inte tid. Hon greppar tag i prinsen snabbt och går ner. Men nu har draken vaknat så nu blir det problem. Men Åsa svingade sitt svärd, nu blir det full träff. Samma ljud som när pantmaskinen mosar en burkless. Faran är över. Prinsen har fått all den hjälp han behöver. Han ger Åsa en påse guld, det är det självklara. Kungariket blir glada när prinsen kom tillbaka. Åsa, hon fortsatte kämpa mot drakar. Åsa, hon fortsatte kämpa mot drakar. Åsa, hon fortsatte kämpa mot drakar. Och alla levde lyckliga i alla sina dagar.